Hur kommer det sig att Björn Ulvaeus har... Vi ställer den här frågan. Hur kommer det sig att Björn Ulvaeus har kunnat få gå och anlägga skägg så att man inte ser skillnad på honom och Benny Andersson längre? Ja, men det här kan verka obetydligt, men det är i själva verket en oerhört viktig fråga. Det handlar om symmetrin i ABBA, Sveriges största popgrupp genom tiderna. Det fanns en struktur i den här gruppen. Jag kan säga att hela ABBA var uppbyggt av motsatsförhållanden. Två killar, två tjejer. En ljus tjej, en mörk tjej. En kille med skägg och en kille utan. Och det här kan inte ha undgått någon, allra minst Björn Ulvaeus själv. Och vi förstår idag allra minst hur oerhört viktigt det här var för hela gruppens identitet. Ja, nej, men speciellt när man är en grupp människor så är det viktigt att man utgör olika hörnstenar för att bygga upp ett fundament på något sätt. Man kan inte ha liksom alla en grupp i samma personlighet, för då kunde det lika gärna varit en människa. Så det är viktigt att samla väldigt olika personligheter omkring sig. Och ABBA var ju ett praktexempel på det där, tycker jag. Som Beatles också hade väldigt olika karaktärer. Så man kan nästan se Björn Ulvaeus där som trött på gruppidentiteten, lite subversiv nästan när han anlade skägg. Ja, jag vet inte om skägget kom före brottet, men jag skulle kunna tänka mig att det var ett första tecken på att gruppen gick till upplösning. Den verkliga sanningen är väl att Björns skägg kanske inte bara förebådade gruppens upplösning utan var direkt orsakande till den. Han uppträdde för första gången i helskägg på omslaget till plattan The Visitors från 1981. Och här ser vi hur förvirrande allt sammans känns. Hela världen börjar förvridas och marken gungar under hans fötter. Man ser först Benny Andersson stå på bilden. Och intill honom så sitter Benny Andersson. Vad är det som har hänt? Vem är Björn? Vem är Benny? Har Björn klätt ut sig till Benny? Är det två Benny Andersson? Vad är det frågan om? Allt är som ett enda töcken. Man känner ingen fast punkt i tillvaron. Två skägg i ABBA. Och ett år senare existerade inte ABBA som grupp längre. Och även om det nu har gått över 10 år sedan gruppen upplöses, så har man rättighet att ställa vissa krav på symmetrin. Jag menar, vi pratar om frågor i storleksordningen ungefär som om Agneta Fältskog skulle gå och färga håret mörkt. Jag kan tala om att om hon gjorde det så skulle jag personligen gå och spöa upp henne. Och nu vänder jag mig direkt till dig, Björn, och vädjar med hopp och nå dig. Du är Björn, Björn. Du är inte Benny, Björn. Vakna upp ur din dvala. Hör när jag säger till dig. Du tror att du är Benny, men du är Björn, Björn. Och du ska vara Björn.